Och sist i kvällens program så ska vi titta närmare på stödröstaren, en allt viktigare person i svensk politik. I opinionsundersökning efter opinionsundersökning så ligger både Kristdemokraterna och Centerpartiet under eller strax över 4%-spärren till riksdagen. Och om alliansregeringen ska vinna nästa val så krävs att tillräckligt många borgerliga väljare är beredda att rösta på sitt näst bästa parti. Allt tyder på att KDS kommer in i riksdagen. Det har jublats och kramats på valvakorna genom åren. Men det är inte alltid av helt egen kraft som partierna lyckats ta sig in i riksdagen. Jag hopp att de snart säger också att de här poströsterna nu inte kan kasta omkull det här. Det var med minsta möjliga marginal som Kristdemokraterna höll sig kvar i riksdagen 1994. Och det var stödröstarna som räddade dem. En av dem var moderaten Kurt Hultland. Jag kände att enda hoppet för att regeringen Bildt skulle ha fått sitta kvar var att alla partier klarade gränsen. Då kände jag att i det här fallet så dagtingade jag mitt samvete för att citera Fälldin. Man kände sig lite otrogen. För första gången hamnar nu Folkpartiet under 4%-spärren. Miljöpartiet hamnar under riksdagsspärren. Kan de hålla sig kvar? Sen 4%-spärren infördes 1968 är det många partier som under olika perioder har kämpat för att ta sig över den där magiska gränsen. På 70-talet var det mest sossar som stödröstade på Vänsterpartiet. Men med åren har fler och fler borgerliga partier fått hjälp av taktikröstningen. Det har gått från ett 5-8-partisystem och då blir ju partierna mindre och då blir det fler möjligheter att taktikrösta, men det är också mycket svårare att överblicka det här. I det senaste valet var det rekordmånga som taktikröstade. Fler än var tionde väljare la sin röst på ett annat parti än det de tyckte bäst om. Och för Kristdemokraterna och Alliansen var det avgörande för att kunna fortsätta regera. Desto besvärligare när nu två av regeringspartierna i mätning efter mätning ligger farligt nära eller till och med under 4%. Räcker de borgerliga taktikröstarna till och hur ska de veta om de ska stödja Centern eller Kristdemokraterna? Det finns ju ingen mästerregissör som ska få det här pusslet att gå ihop. Rätt vad det är så har vi både KD och Centern på 3,98% och så blir det en vänsterregering. Så alla de som tyckte att de var smarta och taktiska kommer att stå där med lång näsa. En komplicerad balansakt för både väljare och partistrateger. Kanske skulle småpartierna hitta en helt ny väg och öppet börja be om stödröster. Jag har ett litet förslag här på en valaffisch. Vad tror du om det där? Skulle det kunna vara något? Ja, jag tror att vi behöver ha ett mer ett budskap som mer talar om vad vi vill göra. Vad tror du om den där? Väljarna går inte på en kampanj. Väljarna vill titta på politiken bakom. De är mycket klokare än att de går på en affisch eller så. De partier som behöver taktikröster kan inte gå ut och säga det. Det handlar ju om att, liksom, att överge ditt bästa parti och rösta på oss för att rädda oss kvar. Det är inget argument som håller. Då har man ju talat om att man är en loser och det kan man ju inte säga. Jag tror inte att det kommer att vara taktikröster som avgör det här i första hand, utan jag tror att det är de idéer som vi står för. Hur känslig är den här frågan med stödröster tycker du? Jag tycker inte att den är så stor, för det är ändå så att varje röst räknas lika på valdagen, oavsett skälet till att man röstar. Nej, öppet kommer nog partierna aldrig att vädja om taktikröster. Det blir även i fortsättningen upp till varje väljare om man känner sig kallad eller inte. Och Kurt Hultland kan tänka sig att stödrösta på Kristdemokraterna även i nästa val om det skulle behövas. På valdagen när jag står där i röstbåset och jag konstaterar att det behövs ett par tiondelar till för att regeringen ska kunna fortsätta, så kommer jag nog att starkt överväga i alla fall att göra det.